När jag var på da hørte jeg ofte pratiker i evne Jesu afturkoma. Det gjør det alltid størst inntrykk av meg. Men som er færen, så evne minne og minne omtale, så det opplever etikos. Det som har gjort nek på sjurtan, det var två ting. Att ta sig nek om tojartegen, och så ta sig honom med det att vi till röjar. Vi kommer hans här. Jag tänker att ämnet fram i morgon, så jag kommer inte nek inne på tojartegen eller lägga luktande, men jag får hellre att ta sig om det som skriften anlägger och till att vi till röjar. Och så ständer det, och inte vara till skammar för honom att komma hans här. Det är galtande för honom. Om jag vantar åpenbering kansara, att vara till röjar till det, och inte vara till skammar för honom. Paulus säger det så läs ända sen i 17 Timoteus brev. Jag har strutt i gåva ströj, jag var standande i trunne, och nu ligger rättviseskransaren med till röjar. Herren i rättvisesdomar ska göra med han, inte och inte bort med här, men ödlon som har älska åpenbering hans här. Hva mest åpenbering hans her til afturkoma hans her. De som elskar åpenbering hans her. Jeg vet at de kristne i Nord-Korea som sitter i arbeidsleirer og arbeider 8 timer i døgnet, at de elskar åpenbering hans her og råper Herre kom kjøtt. Og de gjør at det gusser av høylen hova, gusser mer enn de kristne i Færjum. Det er også forståelig for. Skal Jesus komme etter, så säger jag en för som man helst kommer kött hvis det ska vara några vera komma till. Och i morgon 9 august. Och i morgon för 35 år så igen. Två amerikaner en atombomb i japanska byn Nagasaki. Tror jag det är från undan var en bombabrostning över japanska byn Hiroshima. Men det tror jag det var två byar lagt i av en bomb. Och japanerna kontaktade så amerikanerna och ville ha förhandlingar om vapnakvult och fri. Och man kanske fortsätter tror man sig det var några förhandlingar. Vi har nekva bomber och lager och vi får fortsätta att 2 dagar i japanska byar intill en 3-dags kapitulation kommer från Japan. Jag vet inte hur folk har haft det som har bott i Tokyo eller i Kobe och att så stora japanska byar. För jag kan det så underligt att huxa så här att man kan vara så äckvislig som amerikaner var. Men det var bara 4 år att han var Pearl Harbor, så hade inte glömt det. Men Nagasaki-bomban var punktum för 17 hamspardagar. Så trutje liv. Och japaner kände under det här amerikanska trädnar. Så gärna har man inte långt i höjmen och finns så var dessa här bomberna. Och enda land som vi i dag kan betrakta här var löjare att stå vi Adolf Hitler. Det är 16 mer än 20 land och till land som har vi i vapna och var det vi går annan. Alluga var lärt omgående hänt i dessa 35 åren att hans vapnen är brukt i militära konflikt. Vi kan spela kvå i. Jag har en av mening om det. Det kan gott vara att jag håller hon är naiv. Min uppfattning är att det som ständer i skrifterna att självt om landar man lovlösesins och tar destruktiva krafterna virka så ständer det men det är något som heldur att. Till marsk för hur så själv destruktiv människan får lov till att vara utan att god gruber in. Men jag har ångat tryckt för att vi hade för att fortsätta. Det ständer bäst med det som nu heldur att för av venom så vill att lovlösa komma in i händan höj. Och ta i sikna kunna läsa ord som Jesus säger i Johannes 14. Jag står tycker att det sticker. Då i huset härsmons. Här är nekkur bostad. Och det är inte så här sagt det. Är för det att göra det kan städröjer och ta i erfarenhet och ha just den städröjer så kommer jag att ska ta ting till mig och det skulle vara här som vi är. Det som Jim Reeves singer this world is not my home. I'm just passing through. Det är bara affärer transit. Jag tror att transithöll än den här som heimer. Vi är i Jökmon och vi tar en hackre mål, en hackre destination. Det ständer ju i Matteus 24, ta hellre Jesus sina enda tus prädike,
som öliga känt och nek tar sig ut från henne. Han tar sig om en tog här som hem för att uppleva ta i solen ska missa och mannen för att missa sitt skin. Och man alltid också att det här är något som god för gruppen. Och det är människan förfyrir att göra det här själv. Utan man säger godomlig ingruppen. Vi tar ävner, vi tar kapacitet till att färra så ytla vi husar kläder som vi bygger. Och jag har respekt för alla som arbetar för fri och alla som arbetar för miljön. Det som inte damer till det här är att i alla slugen arbetar har människan ofta en hot att göra sig själva till god. Det här gör mig en ringa smak om. COP15 avstånden var i København i december måned i fjør. Og man snakker jo om globala uppheating och allt det här. Och det var riktiga demonstrationer i byn i København. Och man tar sig om att man vill lägga kloterna till att uppheatingen är så öjlig. Och medan det var det för det kava i København. Och det kava är ju en 2 månader alltid. Och Danmark upplevde det största kultet som man upplevde. Och isbrådare som hade liv rack i 15 år mot i sving. Samtidigt som det demonstrerar mot globala uppheating. Jag spekulerar ofta på om det är en överordnad ironi. Spöjsam om man för det. Jag vet det inte så. Men tanken strävar mig. Och jag läser en grej från Wisdom. Han säger 40% av miljöbrötningarna gör det. Det är skiltas brötningar som händer solen. Och hon är 130 miljoner kilometer väck. Så det gör ravstävner i Bella-centern inte en vi. Människan är, som Abraham säger i Harran, han säger, här var våra med att tossa vi till god, kjallt med bära stöv. Och där människan kommer till erkännelse att vi finns skapar och bära stöv, han har gått vunnen häck av bostad. Men Jesus tossar om en så kallad apokalyptiska tillstånd när han gör den i Matteus 24. Och så säger han, det är kapitlen 9 här, 15 kapitel 4, så säger han, ta ska rydja himmel och lukna vi tutsi matjar som tog lampersynnar och för emot brukkom. 5 tarrar var darrar och 5 tarrar var klokar. Här darrar var tog vist lampersynnar men tog inte oljevisar. Men här i hinner klok och tog olje och ullet syn samman vid lampensyn. Men vi tar att brukkomren dralai kom tingt att här atlar och här somna. Men om midnatten har hördes råd, brukkomren kommer färre mot i honom. Ta vakna av atlar matchanar för att göra lamporsynar till. Ter och darar var sötte nu i hinna klogo. Detta kan få av oljetickare till lampor och slakna. Men hinna klogo sötte, det var inte någon mycket väg lockon till kom. Färre hellre till köpmännar och köpet det. Men ta det var av det, kom brukkomren och ter som till röjar var för vi honom. Det brydde ut dittnar var och lattnar atter. Sötte komma hinna matchanar och sötte herre. Lät han upp, men han säger, jag kände knitchen. Och så kommer användningen i dessa mynderna, illustrationerna. Han ständer så läs. Väget du i. Till vidare ju först dagen eller tøyman. Det månader över dagar och så en grundläggande månad. Det som det kan inte vägas. Det må födas. Några mammor är i morgon. Det är uppleva att fött bötten. Det var en engångshandling. Födslar kunde vara immiskyld. Men jag människor var bara fött fysiskt ena fel. Men som mammor hade sig ofta uppleva att purras bötten ut flera fel. Så att det kanske inte lyckas träva som en födsel så kan det vara förfärligt tröttande. Det månader över dagar och så. Det som är det man födas lös. Det som sväver, det kan vägas. Det vi tar som vägning. Så tar sig vi nu primärt om det som sväver. Det tar så ofta om vägning att heimeren ska vakna. Ja. Det är ju en spurning kan vi lägga i åren. Men vad är det som gör det att folk såna nu huxar andaliga? Men vad gör du för såna? Jag gör det inte. Men lika med underlagt några fysiska lover. Och siknar vi öliga och svanka. Så det här var inte problemet.
Så att såna, du blir sånt inte göra för sån. Men jag minner mig ofta att han vill köra bil. Att vi ser det band från sinje loktioner. Det var att det kan vara destruktivt och helt avhonaligt. Och det kan vara dejliga avlägningar. Hvis jag såna vid råd. Det är en skräck. Men en av maten så kan det vara gott att få en svär. Jag var antalliga vägen, jag var orrvägen, att det var edru. Det är sån år som lösningar år som Bibeln brukar som en avhållande användning till dem. Vägen. Svöner kommer alltså själva, men över vägen det kräver en vilja, det kräver några förutsättningar. Vi skiljer några vid tinstrid. Och jag spurte några här i pausen hur det var, och det var fantastiskt, det var verkligen gott, och folk kom hem med en eld och en entusiasm och en begeistring. Det är gott. Det var allt upplevt. Om hans elden bränner luggan om 5 månader, till avhängigt av hur du väljer att inrätta ditt liv. Vem så säger jag att en atterlätande biblia och ett dett bönaliv, det löjer helt vist till svövn och lycka sig av det. Det är lycka så säkert som ting till löven eller trutabell. Och hvis du inte är stärskare andaliga, första träd till att du är bevisst om dina verkligheter. Vi är tillvidare om det att du är bara en människa. Och levererar vi att övervärdera dig själva. Att hålla dig vara stärskare än du verkligen någon mer. Och när vi säger ju Jesus, är färre så, inte så vidare om så att andra, är till röjare färre dig än viktar. Det var en kvalitet, det var mist. Och Jesus sikker på han, så säger han igen. Har en henne fra gal og morgen, og har du trutja for avnokta med. Og hennen, han gjelder så kjøtt som tar roar i estret, saulen roar. Det kunne han jo ikke forstande. Men Jesus kjenner oss ikke bedre enn vi kjenner oss selv. Det er ikke som påinner med Møyra enn å søtja lykke seg alle, her som anden øyne for brent. Anden i følelser sier Herren, men holdt i vakt. Han kommer til dere Getseman og sier vidt her, vætje vi mer og bie, det ikke skulle falle frøsting. Og så får han borster akkur stum et steinekast. Og han ber tralliga, og svette han seg var som blåstråpar, og fotla nere i hjørnet. Og i endkist, då han som ikke kjente til synd, skulle nu gjøres til synd, og hette tog med tikkere og valgte mørkersins, at menneskesånden skulle gjøre synd til mennesken i hendene. Han hei bruk for stole og trøst fra sine viner. Og han får så atter til der, og fant her sovante. Han vet der, er det ikke ment å være en tøyma, og får så stønkast borster, og be en tralligere, og kom atter, og fant her sovante. Så stender det reende setningen, det stender, ta let han tar vera. Og jeg blir god om at angående må være så, og i munnen løyve, at Herren finner seg, nå, jeg vet ikke at, nu har vi rønt på den ut så ofte, nu halvdelen skal det så fri. Han får borste fra, og det stender at en angel kom til hans herre, og styrste han. God yngste jeg bruker mennesker, det styrste han, som gjørdes mennesker, holdt blå og ble øyne opp. Men det er menneskene svik, så brukar han det som ångande sviker. Fortellande andande som i England. Men han fireträcker människa. Men det är människan inte vill, så kan han bruka det som är näst bäst. Och tar sig alltid nöj. Salmer 103 lov i honom till England han säger. Till som gör det som han säger, vi tar samma som du har lov i åren hans. Det är god djur och ordrar till England här. Så är det en sekund brukdaler så är det listrat där. Det gör det som han säger. Hvis vi hittar det som tog i matchen som svövnen till Iverhånda och det här är såna här, och så spelar vi dem själva. För att det var där till fällax, eller vad hade det där till fällax? Därför du måste bruka honom, det hade den vantan. Alla hade där lampor, och det var det fällax om.
og nu har det svøvnen til velags. Jeg sutja til ikke måneder av dem. Det er grunnleggende måneder av. Det var nægger som hadde olje lampene, og nægger som ikke hadde. Jeg var godt om man skal, altså etter ikke lese nægger inn i lukkene som ikke stender her. Men nu fer jeg ut til nægger som jeg trykker vi er tydningen av kjalt om onker kan skal hoksa ørves. Oljan og Guds åre er alltid en mynd av hele handelen. 5 hadde olje og øylen. Hinner hadde onker olje. Til måneder er å være fattere av andan og hit bare ha smakket en religion. Til måneder er å være fattere av gode og å være bare religiøs. Jesus er det mest oreligiøse mennesket som gikk her og gjør. Han hadde ikke lod i, vi kan si, religiøsitet i tradisjonell form. Og mitt samband med Jesus hever fra ikke vi en, lykkes så lydet som mot kjonnaband til når vi religioner gjør, til en relasjon mellom 2 mennesker. Og mitt samband med Guds son, som gav seg selv for meg og som frelste meg, er en relasjon til et samband. Selv om andre vil jeg kalle det for en religion. Religion er menneskene strømban etter gode. Men jeg har ikke funnet av honom til jeg sagt til han, men til han søkte meg, og han fann meg. Og det tatt ikke om vi. Hesa kvinner hadde en av vantan, men det stender 5 av dem hadde ånka olje lampen. Men just i hesa situasjonen, for til sova, er til synladende ånge måneder nøkker. Jeg tykker at det er ånge måneder av frafallen om kristendommen, og så det er religion. Det som smakker i et eller annet, men som mange heter fædene jeg. Men om midnatten har det så råd, kunnskap, eller jeg kan si at brudgommeren kommer, ferdig mot henne, ta vakna av alle madjane, og føre å gjøre lamper, så inner til. Det stender i oppenberingen i kapittel 2 om en samkom. Du har haft nekva bera og tåla finansmunds skuld, og du er ikke våren trøyt. Du er ikke våren trøyt. Du har vært avhalta. Men jeg har tatt måte der, du får fra til den første kærløyga. Også om hva du er fattelig fra og vent om, og gjør det sånne verk som du gjør det av. Ja, og Jesus sier i Matteus 6, han enda fjallatalen, han sier, ikke øyne hver som sier ved meg, Herre, Herre, skal komme inn i rujt i himmelrujt, men han som gjør vilja færesens, som himmelig er. Mange skulle si ved meg hinn det, det var vidt profetere navnet til noen, rik ut et eller andre navnet til noen. Og jeg vet ikke om jeg skal tåre å legge til hjelp. Og jeg tjekker møte lutene, og han skal svære, jeg har aldri kjent deg. Det er bare en levende trygg, en endefrande trygg av Kristus Jesus som frelser mennesker. Religiøs, trofeste, møtegang, godstjenester, you name it. Så godt som det er, gjør det ikke. Det er for åren til kategorien, han sier, at du blir ikke frelster av å fære til Guds og lykke så løyte, så du blir til en burgere for dem å brinne McDonald's. Det er en endeføying som er til. Jesus taler vi en større godføying til å Johannes tror jeg sier vi han. Vi er ikke fattere av nødjon, kan han ikke støtte rujt Guds. Det skilte teologene slett ikke. Og sier Herren vi at det er født av holden om, er holdt, og det er født av andan om, det er and. Og det som er født av andan om, kan bare skiljas av tog som født av andan. Jeg Ola søker tjekke til ordningen og årvenn. Her var sånn en telt
folk sälte i mig så kom vi förbi ett tält och här stod 2 personer inne. Tar på en något som är godlös. Och vi pratade sån vitt. Fytter han på män. Och i skilta nek folk är så förskräckta att det godlösningar. Jag tänkte mer att jag pratade med tör och för vi är och vi kunde sluta vara vi att be för som kanske sätta några ärliga spårningar. Halda tid hatt den höttan vid förra land? Nej. Till den nästa höttan är tog som ständer till Matteus Abraham. Det är som som från ett enda tvinna. Det är ödas god med det är nog det kraftgodsättans. Från sluken ska det vända till bort. Godlös är ateism. Hur kan det vara en höttan mot kristendomen? Hickat Kina. Det var 1 miljon tryckman nu som 24 tema och kom i sån här grundlov. Här godlös var en pastor i kjöldrunda grundlov. Och det är Kina det mest kristna land i höjmen om det. Att han en trus är under totalitären styre. Det samma kan sägas om Stalin och Sovjet. Eller tag Albanien och Enverhatcha. Här är vägingar i det. Ta godlös, ta i tryckven av evangeliet av Jesus Kristus. Hur kunna iveliva Stalin och Mao. Så för nästan klara att chalta och arbeta. Det är inte det som är höjtan. Men man ser ofta att myrsker vill definieras som inte tjaveran av myrsker, men fraveran av ljóset. Jesus säger det. Tid är det ljós heimsins. Religion och kunskaper, godfröj, kan inte föra människor in i rydgjegod. Men det är inte galt. Da jeg var teenager og leste en egen bibel. Jeg håper jeg kan si at jeg gjør det enn. Men også det har vi også sagt med tøyene. Var det naturlige interesser, eller var det andalige hunger? Jeg vet ikke. Jeg har andalige hunger også. Men jeg var også til det at det var en naturlig norsk. Jeg husker ofte om at det kan være en vant uttøy. Hvis anden ikke er vi uttøy. Det vill säga kunskaper och religion utan helig andan. Det kan vara ett ohundarligt ödebland. Man är inte trygga till att ha som stod i Jerusalem och röpte krossfest och gjorde Barabbas läsan. Att ha var limmer i någon godlösesfälla. Tvärtom emot det var personer som kände skrifterna och lärde att tro på att Messias skulle komma. Men de visste inte att det var Messias som krävde avrätta igen. Det är inte gränser för hur så blind människan kan vara. Men som hela anden i bort. Och en av oss här som fröste höttande år som vi läser om i Apostlesöven. Och som är vittnet att det första blåvittnet var tidigare döden. Han fick skrivligt mandat att färda till Damaskus. Och ledde det fångsla. Och han färde till Damaskus. Men han vet att Damaskus där han stäcker över är störst ljus lust i fyra. Och en rött talar vi han säger Saul, hur förfyllde du mig? Och han svarar att hur är du herre? Och han svarar att är Jesus, han som tog förfyllde. Och han blev blind och för in i bojen. Och god talar till en ganska myndlig man i Damaskus och ber han färd in och ta ut av götterna och be för mannen som heter Saul. För han ber. Och han kom in till Saul och säger vi han, Herren har sett mig, ska be för det här. Fyre att du kan få sjönen atter och bli fyllt av helig andan. Och det hände. Han får sjönen atter fysiskt och han blir fyllt av Guds andan. Och ska så ständigt på en datorna. Det ständigt att Paulus röstes. Det ständigt att han täppte jödarna. Och i Damaskus, i Somstånd. Vi tar han präckva ut från skriften om att Jesus är Messias. Det är allt hans teologiska potential kommer som fotlar rätt. Han är finns andalig ljus. Han finns andalig eier. Och vara en utvald röskap. Det vill säga att det är ingen större teologer till en djävulen själv. Han är kunnat bestämma en teologiska master, ett kvarts teologisk fakultet i hemma. Och så säger han inte att det som nekvar teologer manglar. Han trycker allt. Det ständer bara i Jakobsbrev. Men han är inte andaligt liv.
Vi er født til en relation, og ikke til det en kunnskap. Bibelen brukar ofta myndene av tvøymon som gode for en annan, som forelsket eller tro lova i, til å lysa forholdet mellom folket og seg sjálva. Det så jag vet ofta som av myndene som man brukar gamla som heter årene øyelig sterkare. Altså man kan si at romantikker vakt ord til å lysa, å beskriva det. Men det Gud som brukar det for å lysa hans kjensler i forsynning mot folk. I Jeremias 2 stendene, for å råpa Jerusalem i øyrene, så sier Herren, jeg minnes elskotøyen til å være ung, og kærlaktøyen til å være tro lova. Og så to fyllde meg etter i øyemørsene, og i landet som ikke var så i. Men så sier han videre, men det hilde deg til tomar godar, og så gjørdes det tomar sjálv. Jeg minner meg etter det her, vi til å bruke han dralei kom ting at det atler. Og til sånne. Det ringast han man kunne sige om en jøda i gamle smettlige tog, det var sammenlukte han ved kone Hoseas profet. Det man sier om kone Hoseas at hon var skøtja, og Gud ber profeten gifta seg igjen. Det var sin underlig. Men også ikke vet han sier, tog at falskje driver hår, altså andalige. De halda seg til ærer godar. Det ringast av å kunne sammenlukne vi kone Hoseas. Men i Esekiels døven sier Herren, vet deg, til det verre enn kone Hoseas. Hvordan kan man være verre? Men han sier, en prostituerad hever havast alt til forsvar for det som hun gjør, til at hun får penger for det som hun gjør, og kan tross alt løybjerga seg med familien. Men da døven i Esekiels var det blitt så verre, at hun fikk ikke penger for å drive hår, men hun betalte for det. Og det var han tilstanden som han beskriver av døven i Esekiels. Og 17 Korinthbrev 11:2, her stender det, jeg krever ikke halt som Kristus, jeg tror lover jeg ikke vi øyne mannen for å føre Kristus fram en røyna mål. Men jeg bender for at han så ormeren dara i eve, så det skulle til være dara i fra henne anfalt av troskapen i møte Kristus. C.S. Lewis sier til at menneskene føler størst trångt til å gjøre lyfter, ta i lyftes mottakeren hever minst bruk for det. När haltar det två människor som går på en annan. Gjeva lyfter till en annan och det fakraste lyften, det vägraste lyften. Det där man tittar känsla är helt upp på kok. Då är man inte bruk för det. Då ska det nog köra utan lyfter. Men då är en tjonabandsritualen. Hur gör man lyfter om? I vigång, i motgång och intill dig i Chile. Hur är det? Det ingen kan säga att det det var lyfte om, jeg skal ha det som tjenestene for det her, det neste 70 år. Du kan lykkes godt gjøre lyfte om det du ikke skal håpe på det neste 70 år. Men du kan godt gjøre lyfte om det her, du skal være trygg for. Hjelper til. Det er vi viljan å gjøre. Sånn det er og til et antall av lov. Det skal ikke være åttan tjenestene, tjenestene er parster av lov. Men det skal ikke være avhengig av at du føler. Du tar en viljaserklæring, sier ja, Herre, og ta kall som du har kallar til, det sier ja til Jesus kvann det. Og til tikkun i lyften, og til bøddikar. Ta Jakob kom til Betel, troar feien, ta såna igjen. Og jeg halte at han svever dobbelt an tøytning. Han svever bæg fysiskt, og han svever òsne antallig. Han der ser ikke ut som han også er en god, da han får til der Padamanaran eller hva land det er som han skulle til. Han var der ved borte fra sin heimland. Han kom til Betel og leis og sova. Det er han så ofte prøver for. Og jeg stod inn under høyt og så sovna han. Men medan han svever så hører han en drev. Han ser øngler, han ser en stia som rekker opp himmel og øngler som får opp og ned. Og så taler Herren via. Han helt ikke en rette seg en moralpræk. Han sier, hva skal Gud si via? Han sier, Herren, God Abrahams feiersens og God Isaks. Landet som du ligger i Tedjeviet her, jeg kommer til å skrive som dust jeg gjør, det skal sprøyes i norrett, surrett, estrett og vestrett.
og i tær, og i aug2010 skulle alle atre hjørne være sikna her. Jeg skal være vitt her. Jeg skal arbeide til. Jeg skal føre til at dette land, og jeg skal omkantøy føre fra det her. Fullkomlige obetinget. Nå stender Rombraunen, han var elskaver og utvalgt. Han er Lívdin her i vinter. Her han er ved. Han vaknar og han sier, Herren er det som steg, jeg visste ikke. Gud gav han noe lyfter pura utan treider. Hva skal Jakob gjøre? Han får sitte treider. God med vimmer. Og hvis han var arbeid med, hvis han gjør meg brei og klæger, og sørger for at jeg ødlom gav han kom i atter til husfeirshus, så skal han slippe å være god med. Det er en flott kvittering for noen treider litt. Altså, det lyds mennesker. Han hadde vist tilstanden som han var i. Men man rammer vel å møte Jakob at nek år 17, da han var gammel og blinter, sett i Egyptaland, og han sikna i 18 år. Det er mennesker som har lært å løgne, og han siknar 18 år, og det er en knuskarpa, andalige dømekraft. Da han sikna i Efraim og Manasse, og han eldre var ført fram med høyre mennene, og han yngre vissel mennene, og Jakob var blinter. Da han sikna der, så krossar han armarna, enda. Og Jøses soner sier, nei, du tykker feil, høyre hånd at han eldre. Nei, jeg var godt hva det gjør. Han var blindig. God var vi honom og hei lærst han. Hvordan stod han i det? Vi rommer han etter vi 8 leser vi om svøvnanda. Det er en lyd i hovaldir ante, vi fangte vi. Men rommer han 13.2 stender, hetta er vi da gjøre at vi vet at tøymen er kommet til okkom at vakna opp ur svøvne. Vi frelser okkar i nærre nu, enn tar vi kommet til trygg. Men om midnatten har det seg opp, bruker man kjemer, færre imot i hon. Ta vakna og alle morgener, det gjør lamper som er til. Jesus enda i løknes ved et beskrivelse ved å si, vet ikke, til de vite hver dagen eller tøymen. Og vi kan spyrre spørsmål, hvordan nekvar er det som tog i morgen hadde vakt? Sverige er ånden. Ånden. Atler hadde sovet. Og bøyer til okkom. Vet ikke. Jeg vet ikke hva tilstand du er du i. Men skriften sier, rannsætje til kom sjolve om du der trunn. Det kan godt være at du svever. Jeg vet ikke. Det kan godt være at du er deg, du har unge oljelampen. Jeg vet heller ikke. Men Guds år og kall er til tøyen i morgen. Jeg halder det er. Jeg stekker her. Og vanlig er at disse årene Guds ser det her kunne gjøre et eller annet, flyte et eller annet ut her, annet det hever gjørst og i mer. Og ofte han får jeg en reaksjon at han er sagt noen år, ofte folk kommer til ganske øyla velmått og sier, det var veldig interessant å si. Jeg har alltid hatt alt som er ivasamt kompliment. Vi vanner ikke at okkar oppgave er å være interessant. God sendte ikke sånn som inn i heimen. Det er interessanter. Han sendte ikke apostlene ut denne heimen. Det er interessanter. Du teker ikke lovgivende i høylova. Det er interessant. Det er nei opp. Det spør ikke om lov. Så jeg håper jeg har formidlet lov, og ikke bare deg som er interessant. Takk for det. Her er det sikkert.